Hörrni, vi har en halvtimme innan en härlig paneldiskussion. Och många av er har varit här hela dagen. Många av er har säkert inte det, för det har varit ganska mycket trafik in och ut under dagen. Men faktum är att det här som vi har hört de flesta föreläsare diskutera handlar om att teknikutvecklingen går jättefort, men olika perspektiv på det. Det är en omvärldsfaktor som vi inte påverkar. Men en faktor som vi kan påverka och som vi har goda förutsättningar för att påverka i Linköping, eftersom vi är lite lagom stora i mellanmjölkens land, det är ju att här har vi otroligt mycket kompetens och vi är tillräckligt stora för mycket resurser, men tillräckligt små för att vara en lagom stor ankdam och kunna hitta varandra och samarbeta på olika sätt. Och det har jag hört många säga som jobbar på andra ställen och kommit hit och hälsa på. Darja nämnde det i morse. Det finns många påtagliga bevis för det. Och Darja Isaksson, som också är då en guru inom digitalisering och anlitad föredragshållare, som jag hade förmånen att lyssna på i morse, sa också det att utmaningen är att hitta samarbeten och nya sätt att samverka kors och tvärs. Alltså att vi utvecklar i våra stuprör och hittar nya lösningar, det har vi i våra gener till stor del. Men kan vi hitta de här korslösningarna och lite oväntade kopplingarna, så har vi möjlighet att tillsammans skapa produkter och tjänster som kan få en global marknad. För det är det det handlar om. Linköping konkurrerar ju inte på lokal nivå, eller som hon sa, med Umeå och andra städer, utan vi behöver vara starka i världen. Så den lilla enkla uppgiften har vi en halvtimme på oss ungefär att knäcka då tillsammans. Det blir väl enkelt, eller hur? Men jag har gjort så himla lätt att jag har lagt ut frågor som har ställts under dagen på de här mingelborden. Och frågorna finns också i den utmärkta appen Meet App, som jag hoppas alla har. Men man kan till exempel ställa sig vid bordet där Tekniska Verkens fråga från Ingela Lindahl lyder så här: hur kan vi, alltså från Tekniska Verken, underlätta för innovativa företag att bidra till vår verksamhet? Jag har jobbat i många små teknikbolag, särskilt här i Mjärdevi, och får en utsträckt hand från Tekniska Verken till samarbete. Det är skitbra, tänker jag. Ericsson på motsvarande sätt: hur bygger man affärsdrivande nätverk för att bygga internationellt starka erbjudanden baserat på regional styrka? Det är en liten fråga. Linköpings kommun räcker också ut handen och säger: hur kan vi i offentlig sektor bidra till nya lösningar för en global marknad? Alltså hur kan vi bidra som kunder, testbädd för företag som vill utveckla teknik? Fredrik är lite trött på stora teknikleverantörer och vill ha små spännande spetsföretag att jobba med. 6IVP: hur kan Mjärdevi och Linköpingsregionen bli drivande inom den fjärde industriella revolutionen? Kan vi hitta sådana samarbeten? 6 Martin Ranser: hur skulle en testbädd för IoT underlätta utveckling av produkter och tjänster? Och Lio nu då, Fredrik: vilka produkter har ni nytta av att spåra eller hitta, och vad skulle det för nytta? Så de små frågeställningarna finns på olika bord här. Så jag hoppas ni tar den här stunden nu och samlas vid ett bord, snacka med varandra, helst inte med sådana som ni redan känner, och försök att spåna kring fruktsamma samarbeten. Piece of cake, eller hur? Varsågoda och kasta er över borden och varandra. Det är bra om du är med lite. Hörrni, jättehärligt att ni ställde upp på att aktivera er så här sent på eftermiddagen. Det är verkligen imponerande. Och det var livliga diskussioner, det tycker jag är underbart. Martin, vill du börja tala om vad ni kom fram till i din grupp och vad ni hade för ämne och så? Ja, vi utgick från uppkoppling av resurseffektivitet, Inglas presentation från Tekniska Verkstaden. Och vi kallar aktiviteten eller idén Tekniska Verkstaden. Så att samla in, och vi tog idéer från flera, och syftet är att utveckla eller bryta monopol inom el och vatten. Och att idén är att skapa en testbädd med öppna data och gränssnitt för prototyping, där man ska vi säga mixar de stora företagen och infrastrukturleverantörerna med mindre leverantörer.
och att man kopplar ihop forskning, samhälle och företag i en helix, trippel helix. Och det MSP kan göra, eller Mjärdevi kan göra, är att vara en neutral mötesplats och en katalysator för saker och ting. Och det är gruppen här som kom med förslaget. Och sen hade vi ett förslag till. Ja, ett förslag till var ju att vi skulle behöva workshops med innovativa företag. Så att man träffas och diskuterar de här grejerna tillsammans. För det är ju behoven som ska styra innovationen såklart. Och då är det ju då ta fram möjligheter och se vilka problem som man försöker lösa. Klockrent. Du är ju bra på dialekt med. Jag tar den. Jenny, vill du ta nästa? Vi hade Fredrik från Linköpings kommun, och dels var det ganska uppenbart idé det här kring förkommersiell och innovationsupphandling. Men just att det har tappats en del kompetens kring att formulera behov, problem, krav. Och sen hur vågar man ta lite och hur hanterar man risken kring upphandling? Och vi kopplar det till, det finns något EU-direktiv just för stöd för förkommersiell upphandling, men som tydligen har lite grus i maskineriet för att komma in här i Sverige än så länge. Men det var väl den delen. Och sen var det testbädden, testkommun snarare, alltså ta ett lite större grepp kring det. Jag tog analogin med isbanan uppe i norra Sverige där bilbolag kommer från hela världen in. Och där det är en kommersiell idé bara att ha själva testbädden och all service kring den. Sen det som sker i testbädden är nästa lager. Och där kan ju även det lokala vara med, men att hur får man hit och ta lite större grepp kring det hela? Klockren, du kan lämna vidare. Ja, vi hade Erikssons fråga här om trådlöst IoT händer nu. Hur bygger man innovation ventures för att bygga internationellt starka erbjudanden baserat på regional styrka? Och då pratade vi om att varje företag analyserar sina idéer och kanske då kommer fram till att ja, men här behöver vi samarbeta med något annat företag eller flera företag. Och då kanske man då har ett forum till exempel via Mjärdevi Science Park, att där ses man och diskuterar de här idéerna och kommer vidare därifrån då. Och då får det vara representanter från de här olika företagen eller universitetet och Mjärdevi Science Park. Och respektive företag får ju då bidra med finansiering och även kanske bidrag från, om det finns någon form av bidrag från Mjärdevi Science Park till exempel. Och de kanske också kan bidra med en projektledare för att hålla ihop det här. Eller så sa jag att jag kunde ställa upp. Får jag lägga till det? Nu valde jag en helt annan grupp, men vi jobbar ju med venture på Saab. Jag vänder mig lite emot det där, för då blir det väldigt mycket titta inifrån och ut. Teknik söker marknad, ta lång tid, hög risk, kostar massor. Istället samla alla och få dem att formulera sina behov och krav. Och sen går vi och tittar vilka lösningar och hur kan vi kombinera kanske pusselbiten X och pusselbiten Y från olika företag och skapa någonting. Så, nej, inte inifrån och ut, utan utifrån och in ska jag vilja få. Någon som hittar problem, tack. Härligt, köper du det? Ja, okej då. Kan projektledare det också? Ja. Kanoners. Wobin, blir det teater? Det är min fråga, ja. Det ska bli öländsk eller ska det bli östgötska eller ska det bli stockholmska? Öländsk. Ja. Hur skulle en testbädd för IoT underlätta utveckling av produkter och tjänster? Frågar Six och Martin Ranser. Och vi var en ung grupp här som grubblade lite kring det. Och bland annat då så var det ju lite som ni var inne på, marknad måste söka sin lösning. Alltså testbädden ska finnas till för att man ska kunna söka en lösning. Så att det, dels var det en viktig funktion av testbädden, att ledning, verksamhetsstyrning ska kunna gå in och verifiera sina lösningar och se affärsnyttan av de här lösningarna. Sen fanns det en annan liten idé där om att man skulle satsa på väldigt spetsiga testbäddar, komplexa, för att uppnå en konkurrensfördel för vår region, den här regionen, Sverige. Istället för att bygga generella plattformar, hitta specifika tillämpningar kanske som man kan dra nytta av och öppna upp då för innovationer som kan appliceras på väldigt komplex skala. Det var en sammanfattning, tror jag. Är det någon som inte har fått den?
Är det någon som inte har fått redogöra för sin diskussion? Men det är fantastiskt, det tar typ en knapp halvtimme att lösa ett komplexa problem. Hur svårt kan det vara, säger jag igen. Lena, det var väl ett jättefint. Ska vi applådera dem, du och jag? Så får de applådera varandra.